På 5 minuter kan du själv laga en läcker pastarätt. Knorr Spaghetteria. En värld av smakupplevelser. Pastavecka med Kungsörnen. Jul, pennor, snäckor eller spiraler. Eller de gamla favoriterna. Välsmakande spaghetti. Och snabbmakaroner. Lättlagat och gott. Pastavecka med Kungsörnen. Pasta på ren svenska. Välkommen till din ICA-handlare. Mer skugga under Vings svalkande palmer världen över med direktcharter till Mexiko, Kuba, Barbados, Thailand och Florida. Beställ Vings katalog på 020-995-995 dygnet runt. David Copperfield, den största magikern genom alla tider, är för första gången i Skandinavien. Och du kan se honom i Globen från den 24 till den 28 september. Ring och beställ biljetter nu, 08 600 34 00. Gillar du grönsaker? Mycket grönsaker? Ja, faktiskt helt och hållet grönsaker. Då har vi en trevlig nyhet. MacGarden, en helt vegetarisk godbit. Livet har sina goda stunder. För mig har det alltid varit viktigt med mjuk och skön tvätt. Därför använder jag Softlan Ultra, för då vet jag att hela familjen blir nöjd. Inget annat sköljmedel ger dig mjukare tvätt än Softlan Ultra. Softlan Ultra för mjuk och skön tvätt. Upptäck Softlans unika nya dofter. Romans ger dina kläder en frisk doft av ros. Harmony en underbar doft av vanilj. Och båda gör dina kläder härligt mjuka. Barn älskar Ekströms. Stora som små. Det finns många sätt att kommunicera på. Nokia 9000 kommunikator låter dig välja det sätt som passar dig bäst. Det är en mobiltelefon. Du kan skicka e-post, surfa på internet eller faxa. Allt i ett. Nokia. Connecting people. Deras livs äventyr blev en mardröm. The next trip. It's great. The boat's bouncing all over the place. This trip is to get your balls back. No, I don't want to do this. I don't want to do it, say no. Have you got a guide? A guide who knows the river? We won't all fit in there. We hit a rock. Everybody went in. Hold on! Is there anything about rafting when he invited you? He did not put pressure on him. Alan Alda i dödlig ambition. Imorgon 21.00 på TV3.